Hei tid, så det atter her vi har nødvendig parst av Gjerstamål. Og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, og Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi er hjertelig velkommen til henda parsten av Gjerstamål. Og jeg er ferdig atter hesefer å spyrre Paul, hva ligger til av hjertet der, Paul? Ja, det så imus som henter en her i løyven, og det kan være gammelt og nøyt, det sier han og vursmannen, prætikeren, han teker fram gammelt og nøyt. Akkurat, ja. så det fra 19. oktober i 21, det var til et erve. Og jeg kjenner jo av meg altså det inntrykk som jeg fikk av en bestemt person. Og så tar jeg jo jeg kom til hus, så skriver jeg sånne her personer til meg. Det var papen som var eier, og det var en øyelig nei av honom og herren, men det han døye var det frisalt, så det var alt grunn til at så kjenner jeg ikke anledning av sånne personer som var egentlig gledelig til han. Og han skriver så til meg og sier, kjenner jeg av meg til et inntrykk av meg, sier han, sitter han samme personen. Da jeg sa til, og tog seg med, altså. Så han har sett det samme gleden i mer, som han følte i sin egen hjerte, til at pappen var ferdig. Og frie har til herren, altså. Bortsett og like med hos herren, ja. Og det tendrer jo i meg til å ha et her. Det er nok så nødt et her, som vi skal bare lese det opp. Alt til mennesker som, om det er tryggvante, om det er samtale og rønt oppleva, så det fyrighet. Det alltid fyrighet, akkurat. Og jeg kan også mynda mer hjertetrangt tøyne under neiene til pappatøyne. Så frisæle hansara, man har grøtt mange sart minne etter flitan hansara hjem til Jesus. Altså. Og kan øyne øymynda mer hansara frisæle være grunnteia at tryggeløyga han og trunnig av Jesus. Annars øyne jeg aldri å vite mer om mennesker enn kom til viskene og en naturlig hatt under samtale og et eller annet. Akkurat som jeg har gjort altså. Og til området det beste at kanna mennesker og kærløyga gods etter løsten og vi det som i 17. Korintbrev, kapitel 5, vers 16, og til disse versene som vi også er med å lese. Heretter kjenner vi til ånkan etter holden. Om vi så har kjent Kristus etter holden, kjenner vi til han nå ikke langt så. Om til han Kristus er han ikke skapninger. Et gamle fære, og til våre nøyt. Og alt til fra gode som og Kristus er samt i åkken hvis i sjølvan, og gav åkken tjenest og sattarinnar. Tog Kristus er samt i god heimen hvis i sjølvan, og tilraknar heimen ikke sintertorra, og han har lagt ned i åkken og sattarinnar. Vi ta senter på i sted Kristus her, som det er god i heimen til vi åkken, vi byr i sted Kristus her, vi satt vi god. Han som kjente ikke til sin, gjør det god sin for åkken, for jeg vet i hånden skulle være rettvis og gods. Og så sier gled meg til en møyre samfunn av vi til, og så det her som jeg lyser livet av. Og til slett vi tar to som her brått i 17. Korintbrev, og men kan nå med vite. Ja. Men i løsningen av oss her, altså, så førte det til øyne, jeg er her og messenger, til øyne, avhaltande avskåan som mer og mer vann mynd i hesne personen, så det som hun er vunnet i mer. Og det ble jo så til så større sikning for henne.
Och ta är så och i morgon så han har like ett landa och så får de in att dra här och det blev så med att dyra bara för mig så minnen och så läsa det som var skriva från hela personliga om sin asion alltså hur allt bröttes vi är sån här att här efter om vi tar känt Kristus hållt någon känna vid han inte långt och så tog om det är Kristian och skapningar. Det vill säga Kristus och vi är nu i en skapning. Så som han skriver. Ja. Ja. Och det löjer så fram för mina hoxan och mot hjärtamal att Jesus ber för sönen och Johannes säger så nämner han så ofta till att det skulle vara åt. Och så är det åt vi till färgen så att det skulle vara åt vi med och så det kunde vara åt vi akkon, säger han Øystein. Han lägger denta efter alla vägen och 14 kapitlen. Och så rykte er. Och jag minns att vi är nog före ta Anders Lån, jag var onkor ta i havn och jag tror inte någon talar ju om så vidskiftene att han säger att hvis du ska skilja bönerna till Jesus så måste du gåtäcka hon bönhård. Att bönen är bönhård. Akkurat, ja. Av färgen. Ja. Som han är i bygget. Så det är bara till så han har bygget några bön som inte var att vilja färgsens. Och det som är att vilja färgsens det är bönhård alltså. Nämligen, ja. Det är framman ontan och att han och akkurat att det var bygget. Det är bönhård alltså. Ja. Ja. Och så att det är så om det är rykt ävne som man kan glädjas och det är andra som man fär att så att det samma så blir det såna grykare att det har samfälla. Nettopp, ja. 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 Och till det vet nu kanske och när låter för att leta efter det. Finna in ut ett hjärta och veta om till svart detta klart som Rambra 5 säger är rätt och störda tryck. Här vi tunne frivillig god vi har och Jesus Krist. Och vi har nu oss nedgång till dessa nöje som vi stannar i. Och vi rävsakna av vän och dårgods. Och inte bara det vi rävsakna av trångten och vi. Så vi vet att trångten vi ska tål vi ska rönt sinne. Och där rönta sinne vi ska vän. Och så kommer han här framme med det 5:e verset. Att och vännen ger inte till skammar. Och så kommer det hit. Kvoi tog kärlöjt och gods är uthälter och hjärtan åkara. Vi har antan som given åk ner. Och det kan heller inte bröjtas i New York. Nej. Nej, det är akkurat det. Och det här känner vi till ångan etter holten och så allt det. Om du en är Kristus så är han nog skapningar. Ja. Och nu tog sig om intrycket här som tittar det givet en akvan annan här. Och det är det här alltså mycket skapningar. Han ger ett himmelsk intryck eller uttryck fra sig. Jag tror nog så ofta hade om att det är uttrycket. Och det är det som häver så med en strand tutning och i samskift och mittel människor. Ja. Vad är uttrycket? Och det är och det här är intrycket. Alltså det uttryck tutgever till det som är för intryck av. Akkurat. Så vad intryck får folk av okkara uttrycket. Och det är välst allt om den nya skapningen som är innan New York. Och som du säger här, att det brøytest ikke. Han hever innsikt okkon, og giver okkon hele andan som pant. Det er for ungen brøyte på. Det som så hever tøytning, det er gosse hetta nudja løyve, så nudja skapningren slipper fram et og i okkar innere menneska til at uttrykja Jesus. Og det er ikke en gang vi åren, alltid.
Sjåvan kan det være i åren. Hvis det ikke var i åren, så sa du ikke, så sa du bare og smulte til sjåvarspe, ja. Det er ikke givet noe, men jeg husker om det daglige samskiftet og i middel mennesker. Og til å naturlig som mennesker vita kjøtt hver de heva okkom. At jeg vita beina veien om vi fordømmende, eller om vi i åpen, om vi innbjøvende. Og det jo det som okkara katsla, det å være innbjøvende. Så jeg vet på Johan som sier, kom her til min, alltid du streva, så jeg har tungt å bære. Jeg skal gjøre det kvile. Og til hatt det her uttrykket i okkon, som gjør menneskene til rette inntrykket. Og det ikke noe som vi av okkara naturlige genon, kan man säga, kunne framleie. Vi jo veldig imisk, eisne genmessige, altså hvordan vi som mennesker, men her tåser vi om noe helt annet, som faktisk styr opp om alt det som vi til naturlige mennesker til å kunne gjøre. Og til tog Paulus sier at det kjenner vi til ånga holdt noen. Det holdt det vi vil også si svika litt, men det ikke akkurat det som jeg husker om, men det så øyelig imisk til uttrykket fra okkara naturliga. Som født ved en øyla rolig og stittlån sinne. Og så vi andre som mer oppfærande og alt det. Og så spørningen hvordan vi så kjenner hver annan. Og gjennom mitt liv, vi har betraktet på meg selv og andre, så har vi sett at det naturlig og jeg ikke nok. Lukka mykje hvordan rolig man føtter. Så det ikke nok imot til det som hetta tåsar om. Hette her til at vi ui seg tjenestene om å bia mennesker vi har satt vi god. Og her stend jo beinleis til at vi til sendte på. Og sagt vi til ambassadører og i sted Kristus som det hever god og anmente vi okkom. Vi bia og i sted Kristus vi satt vi god. Og hvis vi tenker bare at det her året ambassadører, så vet vi at det ikke ambassadene rundt om og i heimen, der det og ombå så kraftig en part av sønnen rydtje som det kommer fra, at de har en såkallet immunitet av sønner ambassader. Bryter man inn en ambassade, så sværer det faktisk til at du har brått inn i land, som den ambassaden ombårer. Ja. Det er det som han brukar her om okkom, at vi sender på i sted Kristus. Ja, da nevnte jeg det her, så kom jeg også med her at ta jo i tann engine, eller han sier at god være takk som i Kristus alt lager fram til sier. Akkurat, ja. Og at hver en sier det, gav og enka kunnskapasjons åpenberes vi også. Tog vi der gav i enka Kristus for god. Så kom jeg også med det her at ta i tann engine. Og han sier at i enden av ørenkapitlet og enden av 3 kapitlet, her sier han, det som vi ofta var nevnt, at god er anden. Ja. Men at vi som vi anker for anlitt noen avspeklet dårlig gods, vi vil omprøve så moment fra dårlig til dårlig som skjæren i anden. Og så sier han i 4 kapitlet at jeg vil vise tjenest, som jeg sa det ikke mot. Og jeg har knyttet av skjærbæg sammen, bæg engine og dårlig gods, og det er sammen møgna vi. Men ta i det en verløyge. Så vidt har vi gjerne ikke av det at ta for fram. Nei. Det er møgn rønt, altså. At jeg visste ikke av det. Det er sånn, det som færme til å vakte etter her. Hvis jeg så at han har blitt mer kjøttligere. Jeg husker til at det til vi gjør, at vi får leite etter sånn ui okkon, så fokuserer vi faktisk på okken selv. Ja. Og så det lukket som man platt å si spillespilt. Ja, så det legst det. Ja, tog at det jo purast naturligt liv etter tog antas som han givet ui okkona. Altså, vi sitter bøttene og selv så vekster til,
Vatten det mest naturliga uttrycket. Och i tillvärende, de säger ofta ting och gör ting som vi andra vuxna kunde kanske vara en flow av sort, men de som de det. Och så vi så växa till så blir vi mera och mera onaturliga. Ja. Men nu han ger ett nytt liv in i oss som pura naturligt, och det naturliga till dömskjön badna, at jeg husker ikke til at det et baden, og tog gjør det som det gjør. Og vi skal helt ikke gjøre det. Vi skal bare lete han slippe at livet i oss, og det gjør han utan nægget som helst. Vi kunne bare forstyrre det via vi får studere oss selv for nægva. Han sier det her i Kolossbrand 2, og enten samsværer etter början av 3 kapitlet lika som det är chatta men det är detta och så ska jag läsa Lydcenter hur fett för allt säger han då är att han säger i vers 18 och gör en kapitel lät jag kan rena segerslöna för att det kom om onkel Rainer heter vi emjudlöka alltså det är oäkta. Akkurat ja. Ja, oäkta och ankladiskan. Vi tar att han text vi tar som han nu säger i sjövnen utan grund upplastor av haltliga sinnesöjnen. Och helt inte fast vi hötte som allt lika med växt och växtgods utur hjälper och sammanbunt av lion och bandens öjnen. Vi nu vid Kristus dig från badna lärdom i hemsens. Får låta vi ta som tittat och liv i hemmen än sløyk på letja tikkum. Takk ikke, smakk ikke, nem ikke. Etter det var alt atla til øyengar, vi har vært nøyt. Alt sløykter på og lærte om manna. Hette hever vårt år fyrir av vært vårt om. Vi sjálvalt det diska nemjukt løyk og ringar viffer av likamnon, ikke vi nøkron som og verst. Det antjottarna med alltid, og så er det her vi lyset her. Og så gjør han et tidsvære som vi gjerne vil inn og som eisen naturligt for åkken og færen og tog Herren vil alt søgne på et skuld og gjør dette som nå leser det tid til opprørst ved Kristus så søker det som man for her her Kristus sitter vi høygrønt gods dra etter tog som man for her ikke etter tog som gjør den her. Det jo deg, altså fra heimenon. Vi helt ikke i heimenon, sier han. Vi fyrra. Selv om vi i heimenon, men det som fremmede utlendinger. Ja. Det jo deg, og lovtikkere fjalt vi Kristus og i gode. Da Kristus lovvakkere åpenberast, skulle eisende tid åpenberast vi hånden og i dård. Og så ber han nok noe med deg innan jørsk og livene och så nämner han allt det som han grupp ut i. Och vi tar att han har gjort det till att han har en brev över knut näka till dig som hever varit en verlöge. Och så tänker han till som nu är verlöge för gott, ja. Ett öre ska vara. Men ett öre vara. Så hette det mer naturligt än tryggvande av liv och i en hit. Det heter också naturligt av liv och i där man dejer för att. Ange dejer för att leva. Det här livet. Där han dejer. Nej. Det blir stil. Där han dejer, ja. Och så säger han att Kristus liv och åpenbära skulle alltså tid åpenbäras vi honom lite ord. Och det nettopp hatta som vi också om i samband med det som lät att börja vi. Ja, det 2 personer som gläds samman om det som han gläddes om. Det gläddes om och vi hittade oss. Ja, så var det näka här som var av godet. Det var papens dag allt och det var det här ursligt som sportes på sig ut vi. Det var sannlökan och tryck för och i kärlökan. Akkurat, ja. Och det är ytter att sannlökan och tryck för kärlökan skulle vi växa upp till hansare som hade Kristus. Det är så löst därför fram. Ja. Det är inte något mystiskt.
Nej, det som är det. Det som är så avvärst är att, som vi tänkte för att oss om eisen, är att vi är mitt i dessa processerna. Hver det snurrer seg om at vi blir meira tilvitaje om det himmelska, ikke skilt på tannmaten endelig at vi husker om å komme til himmelska, men om det himmelska her av hjørnet, som Jesus ber i feivar, vi vilje til en som i himmelen så å gjøre. Og så sier han her at forutsetningen, her som man sier, er det tid til å oppreist, altså passar det, og det gjør det for kvendt han som kommet til trykva Jesus, er det tid å oppreist, så søker det som om han frier. Altså, her ui okkara luive her beint, at vi vera mer og mer preka av tog himmelska luivene som bor ui okkom. Og det er faktisk er det verleisende, det er okkara omgjøvelser som dømer om at det hver videre støtta. Det er ikke jokke sjølve for jeg dømer okker sjølve, det sier en ærestavn i eisen, ja. Og hvis du så tenker Johannes, ved brøven til honom, så knyter han til sannleikan om at dette livet er ui okkon, hvordan vi elsker brødene, eller syskene. Det er, man kan, jeg vet ikke om det er rett å si at det akkurat var tammata, men det er matestokkeren vi har her og i livene. For han skjer det fullstendig sunter, han sier enten altså, man heter brødsen eller elsker brødsen. Her er lukket som ikke midtelen vever i midtelen her, da. Og vi vet jo etter her at som han kommer inn og her, han sier try 1000 måneder for, ikke 1000 man gjør nere, og så nevner han at det her Silas Oransk og så videre, ja. Men så nu sier han i vers 8 her, men nu skulle eisen legge til av alt sammalt, vreie, ilsende, ønske av ha, skamle tåsa muntikere, likvis fire hvert øren, og så sier han, tid som jo hava lætet tikkun ur hinnom gamla menneskene vi verskon tess, og lætet tikkun ui hit nudja, som vil endre nudja til kunnskap etter mynd hansara, som skapte det. Her er han atter inne av myndene som han tåsar om i Sedna Korinta, vi var ombrøtt til sommermynda. Og det er helt klart at det er en prosess. Hvis det bare var tanne automatikkeren, og tog at vi var som han sier her, og i samband med dopen sier Peter, at det er ikke at årenska holsens være tidsen borster. Så vi må aktivt velge å søke Kristus, søke det som omanfyrer, og det omanfyrer er eisen innan ui okken sjølven. Så det er jo beina samband. Anden bor jo i okken, han går ut fra tronene, fra hasaten. Og her er et avvitt samband, et slutlig og brøytlig samband i middelen, himmelen, og den andre som bor i okkene. Han sier da her, og æren, det som vi løser, at kærlighet til Kristus tvinger dere. Akkurat, ja. Så sier han, vi tar jo dem så, øyn er deg for alt, så det er deg. Og han døg for alt, for at de som lever skulle ikke langt leve for seg selv, men for han som deg er opprystende for deg. Og så sier han heretter, kjenner vi omgående trolt. Så det er bygd opp på hans er deg, og hans er deg, fire jeg savn og sint. Og så er det at det er bygd opp hans er opprørst. Fire jeg prekva til at han tenker akkom vi ser opp til løyve som han lever. Ja. Altså det er akkurat tåken og ber han borster. Og så tar han just det, altså røyser han opp at for jeg tar akkom visser inn ut av løyve som han nu lever. Ja. Og til det løyve som her skal avspekles. Ja. Ja. Men det alltså det är helt givet det här. Det kommer en knappt en tanke till mig att. Ja. Vi måste bli
Lika som en förening av självhaltande emjugon personerna. Du så kan det som det nämnt färdas av vid halt och om. Man vi kan flänna toys. Så allt är inte vant. Nej, det är sant då. Tui att det nämligen att det som är så välsignat dejligt vis ner att det är så naturligt då. Det är inte vi bjöd ångan det hux om att vi måste göra öle till som så läsna. Självande vet jag också har sagt det. Jag minns inte, jag pintar mig till att mötet här i Danmark och det var alltså en sån bönda boje faktiskt och här kom den kom också där var det och onkel skriver med att du är så finner så säger ja man tar man för att vidja kong så lät man sig alltid sin roja och så han gör vi det men ut utan samskift någon för oss vid inte röna att göra ett intryck av nökron att vi är det som vi är det är inte nej just då. Ja, vi är det. Vi är det. 5 månader till farserna som han säger vi att det är kolkare grävare. Ja. Det var pener 8 men innan var det fotla dig om benen. Men det är nog också en månad att tryckvande inte har hört detta. Ja. Och tog helt inte har också sånt där. Det är det. Och tog känner det som en otroliga privilegium alltså att släppa att ta sig vi människor som vill göra det. Ja. Det har hörst akkurat och så spyr jag dig, ja. Och så är det pura naturligt att du vill och till han hattar i människor vill uppbyggt alltså att bygga människor upp är ja, det ständer att läraren samsvarar vid gott sätt. Akkurat, ja. Och han kallar lärarna för höjl någon år. Alltså i årene som har varit kraft och isär. Jag frågar att han som röjner och strujast och har tagit skotet till att så att jag tagit stånd. Hvor ströjs vi har tagit stånd. Alltså från att som man ströjs vi och du höjre det och i bönen och du höjre det touchen att det är inte löst fra så nekvom som det är öja vara löst fra. Han løste dere fram ötlom og til et nytt liv. Det er ikke nære etter det gamla systemet. Slett ikke. Nej, nettopp. Og til tog han sier at det er ikke oppreist. Ja, men så livet samsværende oppreistende livet. Ja. Og så til at han sier ikke bare livet noen stålet at det var oppreist. Det hvordan skal livet, det kommer han øysene vi. Og så er det eller är i snöm, är det tid i snöm. Det säger han nu i bönen. Alltså. Nettopp, ja. Och så tar man häver det ser människorna som till dem som lyckas på sig ord alltså. Men som inte alltid servera. Akkurat. Och tar lyckas sig på sig ord. Inte det som alltid servera lyckas på sig ord, men det är inte det rätta. Så det är nog så löje. Vi är sån andaliga. Det är samma uttryck och i malen om som hit. Nej, det är inte. Det är helt kvar som vi är av människor. Det gamla och det nya. Ja, det är helt kvar så ut. Ja. Och så länge som vi är här så är vi alltså vi är uttryck att vi är nødt å velge til og i okkar egna liv, altså. Og så man er avhaldende prosesser, men det er ikke noe tungt noe. Det er altså, han sier da beint fram, han sier det Rombrand 8, at livet etter andan, så fullfører at det ikke gjør en holsen. Akkurat. Og i stedet for at jeg holdt vi at lykkes som analysere kvært holdt og så nevne alt det, og så røyne at arbeid og paté først enkelt punkter. Han har nekt nemmere løst. Han sier, livet er andan. Tror at han helder okken opp fra, så at vi ikke fullfører Gerint Holsen. Altså, bare fra tog og til at det er avskilt at det eldast. Det hørte jeg Victor si at det var en avgrøvende sjuka at det eldast. Det var bare vi tänkte på om det var en sjuka. Alltså. Och det kan virka som en sjuka.
Tog kommer att bea sån ek. Och är på en måte, jag gör det inte upprörströj men sen i mötet tog alltså. Tog man tror tog som man säger, ja. Men han var väldigt väl inte när namn så kan man så be. Han var en 20 år yngre nu är det han tog. Ja. Så här. Akkurat, ja. Och nu har så 20 år och jag har finns sån ek. Nu så inte det som är firma om. Tog jag att jag monterar vår, inte bara det, men som man säger här och till 4 kapitel och hittar 5 kapitel som vi snackar om och i Svarta Korintbrevet och kommer ner i hälften av kapitlen och det här 16 vers. Han säger vi måste ta inte med det. Han väl tidigt det att upp och säger man vi måste inte med det om så utvaldes människor och har gått till grundar. Ja. Det är inte högelt att gänga till grundar. Han kan glädja sig över att gänga till grundar. Men ljusen är av honom som bor ut här. Och som heter inte bäckvoj till hjärsta vid sin kärlöka och hela andan. Och ljusen är tog. Ja, men vad ska till så inte ta du hevet det gott. Om du missar ett eja, om du missar förläggande i handen, om du haltar eller att du missar förläggande i foten. Och jag kan färra till så mängd och i mun och lika med som slett sker det samma och som gör det kan inte arbeta, alltså slitarbeta. Mm. Men så spökeliga krejpesen här tankens igen. Ja, men kvart är det här? Hvor setter han hatt oppe med i hinnen, ta det halt kvar som vær. Og så kom det her i 4 Korintbrevet 6. At vi er templar i andans. Vi er husgods. Det har vi vært så igjen vi kom tryggva Jesus. Han bor med her. Ja. Men nu kom fram en kraft. Så om så utvars människor gånger till gruntar så enter nutjast här och invarsens människor därför det är trångt och att gänga till gruntar viskar och i större och större överflöd. Eller som viskar och större och större överflöd är vi fyllning av det. Bara tog vi till det kännliga för jag. Men det är okännliga. Kännliga tøymeligt hittar det av det. Nu lyser han för mig att detta himmelska människa öjmärelse skapningen, han öjer likan. Så nu lever han och så inom templet jag gör och går snackar om det miljarder det var det inte. Men han lever och så inom på. Ja. Och hever till för eja att det skulle vara som templet och i skyn och i solen här och lustig upp och i Jerusalem alltså. Så var inte Anna. Tog det sås då. Och det är en önstad åkare nu. Så det är en otrolig uppvuxen goddomlig främjan och i praxis kan man gott säga. Ja. Att vi kommer som vi är ju inte bra som så till. Men här är allt bra. Inne i allt i likan fullständigt bra. Och ta jag sa till att jag kan gott säga att jag kanske inte har då lust efter det, ta mig så sett det. Men det är väl öjliga fas som man sagt det. Och i munnen omkvar. Att jag knappt jag suttit här och få i präck för att vi läsa här. Ända ut i Petrusbrev som vi nämnde så 3 kapitel. Ta är det en mävor som inte vill lagt året. Och Peter skriver i antan till kolna till honom att hon ska inte läta ha godstas och kläder och flatter och allt det vid denna proje. Tog ju något ett annat proje. Och det var dolta människor i hjärstans. Vi tog spärk för att ställa anta. Och det heter det människa. Och det är för ganska proje som är god till äckliga dörrabart. Men honom dörrar på så ger han några vetta och det lika med som de bor. Det syns ju självt. Det är lika med livant. Och Jakob säger till jag, vi talta, nej inte Jakob, men Paulus, och i talta kapitlet så ramranon, att han använder oss om att bära fram lika mockare som livande, höjlagt, gode, damlet offer. Det är antalliga gosterskan ockar.
og ikke bare kunne som hentet en alt, men være omskapt ved endernutjan sinnes okkara, eller tikkara, så vi kunne røyne hva viljegods det gaua, det damlige og det fullkomna. Og for platt jeg sier over folk, som satt vi med, til snakker alltid om det gaua, og ta sa jeg ikke mer. Ja, men skal jeg for tale om det etland, og han sier jeg skal tale om det gaua, røyne til det gaua, damlige og fullkomna. Men spekelia ble det til en veriløyka. Det ble en utvikling, det ble en endernutjan. Det ble en brøyting. Og i Hovaheimen noen som gjør det til, og Hovaheimen til det å brøyte også. Om det til det verre, eller til det bedre. Det her som tankene er færre, det gjør vi. Hvis vi ikke, og det er et eller hvis vi så ikke så ikke åren, etla få avværelsen om at såles øyde seg livet. Og til det som tatt ikke gode for det, hette det han gjørst. Være det og mer. Men så sier jeg ved meg, så heldig du det være. Det er ikke snakket på. Så jeg vært det. Ja, akkurat. Og jeg vært ikke hit. Og tar man vært hit, så låter man seg nekve av tog som det ville ha fram. Ja, plus ett år så släppte du det här skällt ut och kanske akara dig för det. Allt att det var värre än dig och så. Men det är naturen så skapningen någon. Så yes. Ja. Just det är akkurat det. Det är så hux om sig här processerna. Så är det så många kvar vi tar känt ja men. Tack jag säga. Det var blev ikke akkurat så som det står å skrive, og så vidt yngste og tror jeg etter det. Men det som alltid så underfullt visen eisen til at det er ikke en avskriving av okken som godsmennesker fyrt til. Men til oppmuntran, alle samlet tøyne, er også om til dømes Rambrau satte kapittel som Ulla Nekk om dåpen. Og her bruker han til uttrykket flere finner, etla vita tid ikke. Altså, han dømer det ikke, men han vil gjøre dem kunnskapen om hvordan tingene henger sammen. Og jeg har alltid at han mynte som han kommer videre inn i oss, sikkert flere finner før. Men han som forklarer dette her, da han sier, han holdt ved syndene i femte kapittel her, at det her som synd var større, nå er en større. Og så spyr han, det er naturlig spørsmål kan man så si i første versen i satte kapitlet. Ja, men hva skal jeg så si? Skulle vi ta fram i syndene, for nøyen kan være til større, ja? Altså, det kan bli en logisk spørsmål, at det som han har sagt. Men så sterk frelsen, at du kan freste til å spyrre det. Men så sier han, minne enn så. Og så kommer atter nå etter her vid deg annona. Vi som jo deg fra syndene, hvordan skulle vi enn livet i henne? Og så kommer det sin spørningen, etla vita til ikke. At alle vi som døpt til Kristus Jesus, døpt til deg hansar. Og så forklarer han dette her vi døpsgrøvene, at vi ta griven, vi Kristus Jesus, eller vi honom, og i døpen til deg. For at ens og Kristus var rester opp fra henne og deg, vi dørt færesens, så slår eisne vid, og her sier han ikke tid, vi kvar sier han tid, men så sier han, så slår eisne vid liva nytt liv. Tøy sier han, tøy vi samme vaksen vi han, vi lykon deia, skulle eisne være til at vi lykar oppreist. Vi vet jo hetta at gamla mennesker okkar var krossfest, vi honom, fire synda likam skulle være til ønskjes, så vi skulle ikke langer tjene syndene, tog tann og i deier og det vi som tryggva Jesus, vi gjør eit vi deier hans her, så tann og i deier rettvist gjørte fra syndene. Og hvis man tåser i vanlige her som deier revsing, er galt han en tag i fargen eisne, ja. Men her så lykkes den ultimativa straffen, at tar man gjør rettvist når man deier, da kan man bare ikke bruke sånn annet. Men her kommer helt annet inn. Så her vi ikke bare deg, men han sier,
tanne dei rettvisgjørt fra syndene, vi nå dei, vi Kristus, trygg var vi at vi eisen skulle liva vi honom. Vi vet jo at Kristus etter å risen opp fra henne og dei, døyr ikke mer. Dei ræver ikke langer iver honom, tog dei så en døy han ena fer for syndene, men livsut lever han for gode. Og så kommer dette verset som vi har haft framme flere fra rystene, at såla skulle eisen tid råkna tikkum, som dei fra syndene, men livande for gode i Kristi Jesu. Og så kommer altså oppfordringen der, lete tog ikke syndene råa og i deilige likamtikkere, så til loja te og i listuntes. Bjøy helt ikke syndene fram, limet tikkere som våpen og rettvisner, nei, bjøy gode tikkum fram, tikkum sjål som teg fra deg og vår livande, og bjøy gode fram, limet tikkere som våpen rettvisner. Og det vil så si at jeg, at det verer vi hele andan og året gods, lade opp for okkon, at vi Jesus det deier fra som gamla, ja, men så kan det fritt bjør meg fram til god, ja, men god, jeg rettvisgjørter. Og så kommer Iven fra det gamle mennesket, ja, men hva var det at du huksa i jar, da sier et eller annet? Hva skal jeg? Det ikke. Dei sin døy han ena fer for syndene. Han skal ikke dødja hver fer for vid synda. Så skulle han bare ikke annet gjørst uten han døy, døy og steg oppa, så. Og det så var sikna til at Paulus sier, at la vita dit ikke. Nå skal jeg forklare deg om sammenhengene. Og som en skott har jeg lest det, og i vårsken til Varsmaniden om alle kristenliv, ta jeg opp for honom at han var deier vid Kristus. Og det ble en sånn åpenbering for han, at han får opp av dans av gulven av glede. Så glede var han iver at, ja, men deier vid Kristus. Fra synden i Øtlandtøya, ja, men så han kan komme etter noen til en deg og mann, ja. Ikke engang skuldene til en deg og mann kan man komme etter, da. Det blir stil, da. Og nå tar jeg ivesteie, og tog det sier, vi kan fritt bjøre fram godt. Jeg trykker ved Jesus, og vi honom, så det deg fra det gamle, to sider. Så nå kan jeg bjøre meg fram til å tjene til her, vi går om verskene. Og så har vi hova ferdig nå, jeg tror at her. Til man nevner det opp, så blir det ofte til etter. Og jeg har gjort det før ofte med Berlinten og her, at han sangren sier, oi, deg hans vøtt noen døpter. Ja. Han, øyne bror var han, Kristus. Til han var døpter i deg hans vøtt noen røys opphatter. Og fast og i ekta bante, hun bonte ned til han. Og hatt det her jo det som vi nevner andre støver. Altså hatt det ikke vattstøveren som kan gjøre noe vi av et menneske. Tog jeg at Peter sier til at han tar seg om et her, at om det åpen her og i sønne 4 brev, ja, at han sier at euranska halsens, det åpen ikke til euranska halsens, for det ikke bort. Men til sattmale og en gauvar, samversk og vi god og kvøy, tog blåve av Jesus, rønnseis samversk og okkara, fra deien verskon, til at han noen sanna god til såleis. Og at det så stedfest, da jeg under lesa at det er Romran 6 og nevnt jo også annet, hvordan trykta kviler. Ja. Og ta man vil først av til at hatt brøvene vil innvikle i, så man glemt hele antan. For det skriver hele antan. Og leser du brøvene i antan, til øyre antan og i hjertan, vi går skærløyka. Så det var øyelig vel 4 å lese brøvene. Du skal lete trunna, antan vi trunne få det til å sutja. Størløykene er og sverst ut her. Det anten given til, tog jeg at Jesus sier Arne for å loje dødja, at han skulle, da han var ferdig til, man sendte antan, og til han kommer skal han sannføre heimen om synd, rettvis om synd,
det trycker sig med om det om till är färd färgmån alltså till och rättvis ja. Och om rättvis till är färd om det om till har men till huvudingenjör Snaimer är dömt då. Och det är så betryggande att läsa bröven så akkurat Gustav Ferihelse och anten säger amen. Amen. En jötar. Till allt det som skrivas sent. Ja. Och det är något uppenbarelse nu som Paulus kom vi och Petrus kom vi och alla kommer vi som skriver. Det är alltid så vackert. Ja. Det är så störst där då. Ja. Så det är så att här om det upp och för att skriva till om det upp. Så blev jag att svära dem natt och jag skriver natt och nu för och tackar mig för att jag alltid svära i. Det är förfärligt för jag inte svära i det här. Det är sport. Det är pura naturligt. Ja? Att man gör det, alltså naturligt antalliga. Och det är ratteliga. Jag vill säga fräckt inte att svära. Men det kan hända att man glömmer det. Och så är man att tog vill jag alltid ha det på skrift. Helt till en ankorincher. Så glömmer man det. När bättre var på skrift och så sagt att det ständer här. Om det så kan jag ha glömt en del att få det eller långre. Så tar det sig rätt och så skriver du och svär. Ja? Så är det som tog över ljus. Jag minns då i min unga dame så tar jag finns ju gitarr så. Jag färger syns jag nu till släkt där men i hjärtan syns jag till Psalm 116 och vers 8 och 2. Lov i Herren och alla höjtningar, pröjs i honom folk. Tog större nöj hans är iver och trofast i Herrens värer alla räver. Halleluja. Och så det som är så gör det till en vers. Lov och pröjs i Herren och synsjon och lovsång. Tog större nöj hans är och trofast i Herrens värer och i alla räver. Jag kan än minnas da jeg satt ved gitarren og fikk leie til Landa Sanchen. Et eller hans i årene som standa jo i Brudle. Og så hvordan det var det? Og jeg husker om dette her nå, vi forente hesfer og Arne Poster. Hentan dagen, hentan mye dagen, han og tørsdagen, mye dagen, ja. At han sier i fyrra, og han sier i Filippran 4, at gledest og i Herren og alt og i atter sier gledest. Og så sier han, milta sinne tekkar av i alle menn som kommer til Herren nær. Stor i ankom 4. Og jeg lærte i alle til som til innsja, komma framför god i bön och avkallan och tack, så ska frigör gods som styr upp om allt vitt. Och till detta som är god i också med att finna sig där fram för att här oss styr upp om allt vitt. Ja. Ja, och han säger värvojta, görst och hoxande täckare och i Kristi Jesus. Det är hade röjla välkänt och hade röjla högt älska versarna och hade en så avmetaliga dyrabär sannleidje som inte bara ständigt skriver i bakstaven men som verkligen kan upplevas inne i oss och ta vi till känna till och det tänks man säger vi också här om att stora onkel 4 alltså tror jag att istället för stora ja men så låt det komma fram för han jag kallar bön vi tacka och ta att känna att storanden innan och mer hon blir avlöst av som frien som ja hvis vi säger att innan och mer är ötte storan ett skär som faktiskt gör att är strande på en annan måte, så kommer hessen frieren som en flow, som bæger fjaller skjere, og alt det som vil gjøre for seg, og fer med å flote atter. Så altså, ikke er strand av langere. Og det er, altså, jeg vil faktisk si at det her er at undrende kvilla. Det er kvilla og i hessen frien
som han lägger i okkon. Ja, det Kolosserbrevet han säger att friur Kristus är rai allt och görston tikkara. Och det är alltså det är mera värst än akkurat ett enkelt bönarsvär nu att ta. Tog att det är en hel flow alta. En streamer av ödlom tog som bor i gode, som så flöjer fram och gör hjärsta och det skapar frien. Och ta här vi har allt det som vi ber om, som Jesus säger, det är samband vid det samma. Och Johannes 15 här. Ja. Och det är så ena standard. Det som kom framför mig. Jag har nog kostat fyr. Men det är detta vers 8. Och nutch. Ja. Alltså, det är i grunden av bönarsvär, tror jag. Så gärna bröver. Allt som satt er. Alltså, det är nu färgen utav tillgång som Herren skapar tar han minnrakna och ett slukt onter som heter här. Mm. Och det skapar oj akkon och en tillgång och så gärna allt som satt er, allt som samlet er, allt som rätt er, allt som rönt er, allt som älsklet er, allt som välvertal om, ein och kvar jag diggt och ein och kvann höjer. Också om detta. Det som ditt ösning har lärt och till vi och hörst och säkert med alltså, detta är den tillgång som jag upplevde, säger Paulus. Ja, ja. Gör det här, så ska god friarens vara vid till smavis bönhöjder. Det är väl med stor glädje i Herren och när nu äntligen attor ständer så väl till så att det har finns ju också om hjälp till mojen. Ikke tog det också om til avår vi, men tikkum bär ikke til. Hetta sier ikke alt trångt. Tog jeg har lært av dette være mer nå mykje, det som i havet. Det tog jeg være små om kåren, det tog jeg også når jeg var iverflå, vi kvanstand og alt vi skift i konjør. Bær jeg være mettor og være svenkor, bær jeg være iverflå, og loja trångt. Allt i mentor og Johannes som gjør meg sterska. Tau gjør det ditt vel og jeg takker lot i trångt mine. Tid vita jo også ni hetta sjolver, Filippe Brenn, at i første tog evangeliums, da jeg for å sted ur Makedonia, hei ikke samkommet råkning vi med om kive og møte ikke utenbørst tid. Altså, jeg må bare si at jeg leser så har vi bråtat som kapitler, så har vi brev. Så ikke ser tillgångna så väkra, bröja sig och ger intryck än i vet du några människan alltså. Akkurat, ja. Ja. Det är ångan till självsöken. Ångan, det sagt du här. Och det är som det gamla så att du har vera, så har vera. Jag vet inte vad det har brukat detta till man. Det är som det har brukat det är danska och det är hoverande. Ja. Ja. Och det har ju slett inte till att människa. Nej. Det har varit så väl lust och i bröven att jag är ju vilja till att en mångt att trycka för att läsa. Hur han sa ut i bröven. Mm. Så verkar det. Ja. Och det är mer ligger hjärtat i det. Ja. Ordentligt. Ja. Paulus herlig att tema. Han säger bara akkurat som det. Ja. Och så det här verset här, det säger det verset. Ja. Att han har tackat dem för att jag minns till han så bei ena för tvärfärda. Så säger han, det är inte det att jag träger efter gåvorna. Nej, jag träger efter avvuxen och i rykligt kommer tickon till gåva. Så det här är hans mävren som var hoverande, stolter. Ja. Och att du hör hästen som blev slien ner vi går snaje och som nu tror efter att hinne hade gått. Ja. Så jag vet att för han näka till tecken på att hej hade gått. Akkurat.
så luja tejonga nej och till han glädje det va. Han har alltså sagt här att du läste här nog alltså att att allt är ju mentor i honom som gör med stärskarna. Och det brukar vi öla brett och generellt och Tesla är helt avgöra. Men han körde bänt in i en ekonomiska situation. Akkurat. I en futchelig situation. Ja. Han glädjes i den avväxta timon, själv säger han om sina ekonomiska stöve, allt är ju mentor i honom som gör med stärskarna. Ja, alltså. Ja. Det är fantastiskt. Men sannolikt är han. Ja, hvis man ikke gjør det, så er det ikke mentalt som og Johan som gjør det. Nej, netto. Men det er jo mentalt. Ja. Jeg har prætkat av firma her. Og det var nok så ringt at her vennja seg av i gamla vänner og i samband vi hadde her. Så man vet at hvis man får vidtja omkran her, et omkran her, så fast du. Så har det være vi affär. Fyra jag vänja mig av i. Och så gör han det på en helt annan mat. Akkurat. Ja. Så bara till nu är pura ärlig för ötlon. Bara till hoxa. Ja, så får jag några kronor. Det är inte rätt. Nej. Nej, det är inte rätt affära. Tog inte hoxa till. Nej. Och det måste jag så jök någon. Fyra jag får det bort. Och det är var så igen. Ja. Det är ju alltid arbetat som jag var själv. Så för ett handskilt har vi ett ord det, men jag minns så förstånsen, han tog så är väl. Bara kommer ut sen i natt. Han säger alltid vem är arbetat nu, är sin nej arbete. Och så säger han arbetat nu, är sin ja, i arbete. Ja. Så körde han. Han lärde mig det. Så man arbetade. Så visste han att jag var så raskor, jag arbetade näkt så honom, så fick jag alltid nog till mig och familjerna. Och ta ju så inte gör det till, så visste han att jag så för jag att lyckas som att tännast. Ja. Ja, på tamat. Ja, väl också. Allt otroligt väl också. Ja. Och han lärde mig göra näck och anna ta med åren. Tog han vet var när kvar så repta och lärde mig det här. Hur som man var ekonomisk och så framvägs. Det. Nu får jag säga att det som du ofta har sagt att det är att vara andlig är att vara praktisk. Ja. Ja. Det är andlig häver det praktiska vissar. Det ligger ut. Ja, men man kan också flänna sig själv om man är opraktisk. Det vill säga man så praktisk att man spär och så luttlån att det inte kvarts stil eller så. Men det kan ta mamman vid först. Det är inte er. Ta mamman så spär man vid tog. Och det här vi nu kommer in en helt annan, men det har vi till att säga till där man fick ett lamm kanske. Så blev det lagt upp av breje rivende fisk. Ja. Men ångan för nek. Det skulle drutjast. Och ända en sankor tåsar om det här. Jag ber herran lägga drutjen till och i fäte. Ja. Så goddomligt är det här. Jag var inte säker för det men han sankren vi sånkan vi ett en för jag var skolmästare i samband med akkurat. Ja, det var tar Sveinabrev han. Da sånk vi hantan sanchen. Vi blev så gav vi han at det var skjøyt, At herren enda lekker til at være drøtt. Ja, det var sikkert løta, Paul. Ja, deilig løt. Ja, helt sikkert, som en gang, som alltid. Så jeg først blir om du ikke kan bena på en sammen. Ja, takk. Takk vi kunne be, takk vi kunne søke til, takk for det her, at vi kunne lov å prysa til her. Synes jeg det er lovsang. Vi tog en trofest, jeg er så avmetalig. Han kunne aldri funnet på hans vits. Han kan aldri switcha. Mer han var mer enn i ötlen ljus som dreim og salmen kunne huksa seg her. Og til og øyna til.
Og vi her og vilja gjerne løytjast her. Vi ser det bant fram til du just akkurat løyt vi til. Og alt det her som lusta og sotja og høyra og teka det til sånn. Lät det gjøre det. Lät det gjøre det vi tog for ei at du brøyte deg. Det bare gjeva seg iver til tøyen. Så bæg frelsa vis. Bæg fra avgjent deg og døme. Øysene fra at færa ut i heimen og ikke være til vittne for det som ikke alltid har vært. Vi leder etter tøyne hånd og takk for den egen at du gav. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så var det her som parten av Gjerstamal kom det enda. Og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer. Ronny Petersson som redigerer Joa. Paul Fere og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Pastor av Gjerstamal som her var være. Der kan du finne av YouTube om du leiter under Iktus Sjånvarsp. Her som pastoren, han kommer eisner å lagt ut her, og han kommer eisner å sende seg kristelig kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesper.